Jag lyssnar tyvärr inte själv på Björklund, men lyssnar på upptagen. Jag vet ungefär vad man brukar säga, nämligen det som många forskningsrapporter idag pekar på, nämligen att det räknas för mycket i svenska skolor. Och med det menar han, och det menar jag, det menar många forskare, att man eleverna sitter och räknar på egen hand alldeles för mycket. Det är för lite av matematiska diskussioner, det är för få lärarledda genomgångar. Den eleverna jobbar i egen takt och lärare flyger runt och hjälper till. Det är någonting som har blivit ganska vanligt under de sista 10 åren. Det är för lite av diskussioner kring matematiska problem. De sista åren som jag jobbade som lärare då började jag jobba med en del uppgifter som jag kallar just för räkna och häpna. Och bakgrunden till själva rubriken är att man ska bli häpen över slutsatsen man har kommit fram till. Och det är uppgifter där ofta inte alla fakta finns. Utan en del saker får eleverna komma på själva. Och vi ska få ett antal exempel på sådana uppgifter. Så alla fakta finns inte. Men uppgifterna är ofta fantasieggande som ger ett oväntat svar. Blir det så mycket eller blir det inte mer? Det är vanliga reaktioner. Nu ska vi se, nu står ett eld där uppe. Så länge står ett eld är det jag som pratar. Ni förstår vem det är som har gjort den här fallet. Och för att innan vi börjar presentera uppgifterna så tittar vi gärna på förmågorna. De här känner ni till, de behöver jag inte läsa upp. Men det vi kan se med räkna och häpna är att vi täcker in det som nu är highlightat med rött. Det handlar om att med en stor del med problemlösning, att välja strategier och metoder. Att jobba och använda de matematiska begreppen. Att följa och föra matematiska resonemang. Och det är de här två sista bitarna som jag kan känna som lärare att det är de svåraste att få med in i den naturliga undervisningen och få dem att öva i och få dem att utveckla sig. Så där finns en stor del av att samtala och argumentera för sin, hur man själv har tänkt runt omkring när man har löst de här problemen. Så att man täcker in mycket av förmågorna och övning på dem när man jobbar med räkna och räkna. Vi har också gjort ordning en bedömningsmatris. Den här kommer med i materialet om ni skickar efter det. Där eleverna själva kan få följa med en kunskapsprogression och titta på höger från lägre kvalitet till högre kvalitet. Vi har valt att skriva ut E, C och A, men man kan mycket väl bara skriva att det är liksom från att kvaliteten är en utveckling av kvalitetsnivån och vilka aspekter som vi tittar på. Här har vi den första räkna och häpna. Ja, och det handlar om att hur lång tid tar att räkna till 1 miljon. När man gör en sån här uppgift så bör man först låta eleverna gissa. Så skriver de ner någonting. Ni kan ju själva gissa vad ni tror och kanske skriva ner det eller också hålla det i huvudet. Så först gissar man och sen får de börja räkna. Hur lång tid tar det att räkna till 1 miljon om alla tal ska sägas tydligt? Och ni kan bara fundera en liten kort stund. Och ni hinner inte räkna ut det, för det tar en liten stund och länge miniräknar mer säkert, men ni kan ju fundera på själva strategin. Vad det handlar om, hur lång tid tar det att säga varje tal och hur många tal är det. Så det är en ganska lätt uppgift egentligen. Vi kan titta direkt på lösningen. Det ser ut så här. Flertalet tal upp till 1 miljon, de är sexsiffriga. Det var ju väldigt fort i början, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, men så tar det lite längre tid. Och de flesta tal är sexsiffriga. 106 452, det tar ungefär 3 sekunder att säga det. Så att flertalet tal tar 3 sekunder. Det betyder att 1 miljon tal, ja, det tar 3 miljoner sekunder. Och det ska man då sedan omvandla till minuter och timmar. Och då kommer man fram till att det är 833 timmar eller 35 dygn. Om man nu räknar dygnet runt, vilket man ju inte klarar av att göra. Men om man räknar 12 timmar per dygn ungefär, så tar det ungefär drygt 2 månader att räkna till 1 miljon. Det är alltså mycket längre tid än vad de flesta föreställer sig att det tar. Sen kan man utveckla det här. Hur lång tid tar det att räkna till 1 miljard? För många så låter 1 miljon och 1 miljard. Det låter ju nästan lika mycket, men det är en väsentlig skillnad på 1 miljon kronor och 1 miljard kronor.
Jag brukar som exempel på det säga att om 1 miljon kronor är 1 decimeter 1000 lappar, då är 1 miljard 1000 gånger så mycket, så 100 meter. Då förstår man skillnaden mellan att vara miljonär och miljardär. Men hur lång tid tar det att räkna till 1 miljard? Ja, nu är flertalet tal 9-siffriga. Och då har jag räknat i mitt exempel att det tar ungefär 4 sekunder att läsa ett sånt tal i genomsnitt. Det är alltså 4 miljarder sekunder. Och räknar man då 12 timmar per dygn så motsvarar det ungefär 250 år. Det finns alltså ingen möjlighet att under en livstid räkna till 1 miljard. Det här är en fascinerande uppgift. Det är kul att se när de resonerar själva runt omkring och de ska argumentera för sin egen lösning. Den här är också lite kul. Det handlar om tandkrämstub. Vi lägger ju lite tandkräm på tandborsten varje kväll. Och om man tänker sig att alla svenskar skulle ta sina tandkrämsbitar och lägga det som en lång, lång rad. Hur lång skulle den raden bli? Ta gärna en liten, bara en liten gissning sådär, vad ni tror. Har vi någon gissning? 20 mil. 20 mil? Ja. Någon mer gissning som vi bara sådär? Ni har ju inte, ni har inte haft chans att räkna på det. 200. 200 mil. 5 mil. 13 mil. Det är ganska härligt när ni hör själva sålet och man blir rätt, liksom, man vill komma igång. Och det som är så bra med de här uppgifterna, det är så många av dem, är att de allra flesta kan faktiskt börja sätta igång och tänka om man har en idé om hur man ska göra. Och den här, det är ett av exemplen som jag tänkte visa hur jag har jobbat med det i klassrummet. Precis på samma sätt som ni sitter nu så liksom kastar man bara ut den här frågan mer eller mindre. Det krävs inte så mycket mer. Satt de med 4 och 4 tillsammans och så fick de börja tänka. Och det som är kul att se att även om vi jobbar, försöker jobba ganska mycket med problemlösning i grupp och att de sitter tillsammans och räknar, så är det inte alltid alla som kommer igång och är engagerade. Utan en del drar sig tillbaka och vågar inte riktigt säga någonting, för man kanske har någon i gruppen som man vet är lite smartare och så många tystnar ner. Men när det kommer till sån här uppgift så det finns egentligen inget rätt och fel. Man vågar kasta sig ut och ha någon typ av idé och så hur man ska göra. Så att det här är mina 8 i år. Jag var väldigt noggrann, så var väldigt noggrann med att okej, du får ta kort Tina, men då måste du se till att vi ser bra ut. Det gör de. Och den här gruppen de satte igång och jösses, de började med att dela in hela befolkningen i 17 stycken grupper. Men de märkte ju ut att små bebisar och små barn, de får ju bara ha pytteliten tanke. Och sen så räknade de ut och så räknade de ut hur många av de här 17 delarna utgjorde de vuxna. Det var helt fascinerande och alla decimaler var med. Så de räknade och räknade och räknade. Så när de var klara med det här så använde jag mig metoden gallery walk, jag vet inte om ni känner till den, men då sätter man sig ner tillsammans när grupperna kommer på en lösning, så presenterar man det lite på ett lite större papper och så sätter vi upp de papperna i klassrummet. Och så går man runt sen, men delar man upp alla grupperna i nya grupper, så det är en representant från varje grupp. Och när man kommer till sin egen lösning så står man och berättar att vi tänkte så här och det här är vår lösning på problemet. Så går man till nästa plansch och så kliver en annan person fram och berättar att vår grupp. Och de tvingas alla att vara med på lösningarna. Den är väldigt effektiv i all typ av problemlösning. Så då gjorde de sådana planscher och fick dem runt och redovisade. De här kom fram till 6570 mil. Och vår lösning ser ut så här. Ungefär en halv centimeter tanken per gång. Det var lite. En liten. Och då blir det 3300 mil. Så nästan. Per år sa jag inte, så per en dag. Per en dag, ja förlåt, per år. Och då blir nästa jorden, så vi använder ungefär jordens omkrets i tandkräm om man per år i Sverige. Ja. Och det här handlar om IKEA-katalogen som årligen trycks i 200 miljoner exemplar. Det är en katalog som trycks mest av alla i hela världen. Och eftersom IKEA tillverkar bokhyllor så kan man fråga sig hur lång skulle den bokhylla vara som får plats med alla de här IKEA-katalogerna om de nu står i en lång rad. Inte flera hyllplan utan en lång rad.
hur lång bokhylla skulle krävas. Och som ni märker så fattas det hela tiden, nästan hela tiden, fakta som eleverna måste komma på själva. Det var det med hur lång tid tar varje tal att säga, hur lång är den här strängen tandkräm och här, hur tjock är egentligen en IKEA-katalog. Det är sånt man får fundera ut själv och sen börjar man räkna. Och ni kan bara gissa lite grann hur långt ni tror, jag. Ni kanske räknar lite grann också. Ni kan ta en minut och fundera och vad ni kommer fram till. Ja, har vi något kort förslag för de tiden? Vad som har gissning då? 300 mil. Okej, vi tittar på hur det blir. Jag räknar med att det är en katalog ungefär 1 centimeter tjock. Det kan nog stämma ganska bra. Och då är bokhyllan stängd 200 miljoner centimeter. Som lika med 2 miljoner meter, lika med 2000 kilometer eller 200 mil. Det motsvarar sträckan Stockholm-Rom. Så lång bokhylla skulle krävas för att alla IKEA-kataloger per år skulle få plats. Och det är också en uppgift som är ett svar som man då blir lite häpen över. Är det verkligen så mycket? Och det här är ganska bra att be eleverna när de kommer fram till sina svar att referera till någonting. Försöka ta reda på en sträcka som är så här lång. För att de har en alltid uppfattning vad är två, hur långt är 200 mil. Vi har hittat Stockholm-Rom, det finns säkert andra sträckor man kan ta. Så man får en uppfattning att herregud, vilken bokhylla. Och vilket Sverige, det är ungefär 200. Sverige hade varit, det hade varit lika bra på Sverige. Faktiskt. Hela Sverige är en hel lång bokhylla. Och då kan man ju också börja fundera på det här, förhoppningsvis kanske börja tänka på det här med miljön. Lite miljötänk för den. Hur många bilder hyllor blir det? Precis, nästa steg. Hur många bilder hyllor skulle det bli? Ja, här är en annan lite rolig uppgift. Hur långt går vi? Frågan är det möjligt för en människa att under livstid, under sin livstid, alltså normalt så, man tänker på den, hur mycket man går i normala fall, att gå hela motsvarande jorden runt? Är det möjligt? Ta och fundera en liten stund. Den här skickade jag ut, vi har infört på vår skola något som kallas för 30 minuters läxa. De har en vanlig läxa i veckan, för det är så oerhört, jag vet inte varför jag tyckte på det. Ja. Det är så väldigt viktigt att de räknar, och liksom, av gammal, den boken vi jobbar med har läxorna blandade med uppgifter sedan tidigare. Så den tycker vi är väldigt viktig för liksom, att de övar vanligt. Men sen har vi också 30 minuter extra i veckan. Men för en del elever kan det vara att arbeta med lite uppgifter som stärker kunskapen, andra kanske behöver lite fördjupande. Jag brukar skicka ut sådana här. Och då får de en sån här uppgift. Och då får de ta med den hem och fundera ut sitt eget svar. Och sen får de chans på fredag, vi kallar det för fredagsmatte. Och först tänkte de, vi ska fika varje fredag. Men nej, ni ska få redovisa och jobba problemlösning på fredagar. Och få chansen att visa era kompisar när kommunicera matematik. Så då skickar jag ut en sån här och då, de som inte får chansen att redovisa för klassen lämnar in sin lösning. Så därför ser de här lite tilltuffsade ut, men så här kan det se ut. Och då lämnar de in, då har de funderat och så kanske de får chansen på fredagen att berätta för klassen hur de har tänkt. Så här är tre lösningar. Här har kommit fram till att om man går en och en halv kilometer per dag, och han kommer fram till 75 år. Den här tjejen tycker att det bara tar 11 år att gå jorden runt. Och så vidare. Några har lite längre avancerade lösningar, men de tänker på det i alla fall. Här har vi tre tjejer. Deras steg är 1 meter långa, så de gör det här på 11 år. Och de går också 10 000 meter för dem. Eller 10 000 meter för dem. Hur ser vår lösning ut då? Jo, vi tänker oss att man kanske går i snitt 5 000 steg per dag, för att det var så några sa här framme. Man går ju inte så mycket i början och sen på slutet går man inte så mycket. Utan, och sen jobbar vi ju en hel del och sådär. Och kanske med en halv meter långa. Så 2,5 kilometer per dag kan vi vara rimligt att tänka. Då går vi 900 kilometer på ett år ungefär. Och om vi tänker oss att vi lever i 80 år så blir det 72 000 kilometer. Och vi går alltså ungefär 2 varv runt jorden under nedre steg.
Det är lite fascinerande. Det är jag igen. Talet pi. När man kommer in och börjar med geometri så är talet pi väldigt kul. Vi börjar med cirkelns omkretsarea. Så är pi roligt att arbeta med. Det ska man ju arbeta mycket praktiskt, vet ni säkert, för man kan räkna ut ett eget värde på pi. Men pi har ju, får ju inget exakt värde. Men vi har ju en dator som har räknat ut rekordet. 2002 har vi rekordet på antal decimaler på pi. Och det är ungefär 1250 miljarder. Och då är frågan, om man ska skriva upp dem. Det skulle ta en otrolig tid såklart. Men låt säga att vi har en dator, någonting som skriver väldigt fort. Vi skriver upp dem med hand för hand i en lång rad. Hur lång blir det här pappret? Hur lång papper skulle vi behöva för att skriva alla de här decimalerna på pi? Någon som törs gissa? 150 varv runt jorden. 150 varv runt jorden har vi i gissning. Vi tittar efter. Det är så mycket om man skriver i grumpdansform, vilket kan vara lätt, enkelt att enkla form använda som de kan. 5 mm kan vi använda också i grumpdansform. En vanlig ruta att se ett om vi tänker oss den sista, precisa 5 mm. Och då får vi så många mil, och vad kan det motsvara? Alltså 625 000 mil. Och avståndet till månen är 38 000 mil. Så det är alltså månen, jorden, 16 gånger ska vi få vika det pappret. Det är rätt otroligt. Och när man ändå håller på i det här spåret med just geometri och cirkeln och pi, så kan vi titta på, om vi tänker oss att vi har, skulle ta ett rep, så lägger vi det längst med ekvatorn runt hela jorden. Och sen så tar vi ett annat rep som vi sätter på stolpar en meter ovanför marken och går ett helt varv runt jorden. Hur mycket längre blir det andra repet än det första? Det är ett ganska känt problem som många av er känner till där. Men alla kanske inte har sett det förut. Men det är också en sån här uppgift som man blir lite häpen över svaret. Det kanske är ett annat skäl än de tidigare. De som har gissning? Många vet vad svaret är. För att man tror ju att det ska bli så mycket längre än om man inte är matematiklärare eller håller på med matte. Och det här kan ju vara ett bra tillfälle att visa för dem också hur smidigt det är att räkna med, att istället för att räkna ut alla siffror, att man liksom försöker det här symbolspråket. Annars kan man ju räkna det självklart med vanliga tal med. Så det blir inte mer än 6 meter. Så då blir det lite annorlunda häpet åt andra hållet. Blir det inte mer? Nej, det blir inte mer än 6 meter. Och det fascinerande med det här är att det spelar ingen roll hur stort klotet är. Det kan vara jorden, det kan vara månen, det kan vara lite apelsin som man har tre runt, och så är det en meter höga stolpar, så är det 6 meter också. Så klotets storlek har alltså ingen betydelse, för det försvinner ju i uträkningen. Jaha, så har vi lite grann om sannolikhet. Det här är också ett ganska klassiskt problem som jag misstänker att många av er har sett förut. Men det passar väldigt bra i det här sammanhanget. Och det här är lite knepigare att sitta och räkna ut själv om man inte blir på någon ledtråd. Men frågan är, hur stor är sannolikheten att minst två personer i en grupp av 25 fyller år på samma dag? Ja, ni kan ju gissa och skriva ner en lösning. Många del av er misstänkta har sett det här förut. För jag avslöjar inte något grann vad svaret är, utan skriv ner ni som inte vet vad ni tror, och sen kan vi titta vidare. Innan jag går in på den riktiga lösningen så kan vi ta ett enklare scenario. För det här är lite knepigt för många elever att hänga med på. Och då kan man tänka sig det här istället. Hur stor är sannolikheten att minst två personer i grupp av 5 är födda på samma veckodag? Alltså jag är född en lördag och du en söndag och en måndag, att det är olika veckodagar. Det är lite enklare, det är 5 personer och det finns inte så många varianter. Sannolikheten att B inte är född på samma veckodag som A, det är 6/7. För A är född på en dag och så finns det 6 dagar till.
sannolikheten att person C inte är född på samma dag som A eller B? Ja, det finns ju 5 dagar kvar att välja på. Det är 5/7. Och sannolikheten att D inte är född på samma veckodag som A, B eller C. Det är 4/7. Och så vidare. Så sannolikheten att ingen av de 5 är född på samma dag, då ska alla de här sannolikheterna vara uppfyllda. Då multiplicerar man dem för att komma fram till 0,04. Och sannolikheten då att minst två är födda på samma dag. Det är ju den, vad kallas det på nu? Kompletterande händelsen. Det är ju 100% minus den här. Och det är alltså 96%. Så att av 5 personer så är det 96% sannolikhet att minst två är födda på samma veckodag. Om vi då går tillbaka till det ursprungliga problemet så kan man tänka på samma sätt. Sannolikheten att A och B inte fyller år på samma dag är 364/365. Att C inte fyller år på samma dag som B, A eller B är 363/365. Och så vidare. Och sannolikheten att inte någon utav de här 25 personerna fyller år på samma dag, det kan man då räkna ut som en multiplikation som jag tecknat där. Och svaret blir 0,43, 43%. Så sannolikheten att minst två fyller år på samma dag, alltså 57%. Så i en vanlig klass med 25 elever så är det mer sannolikt att 2 elever fyller år på samma dag än att de inte gör det. Nu här inne är vi kanske 60-70 pers. Så att här inne bör nästan vara 100%. Det kan jag lite testa hur långt vi behöver gå innan vi har träff. 14 januari har jag förut. Har vi någon fler sådana? 22 oktober. Ja, titta där. Så, att, det är också någonting som man blir fascinerad. Man tror ju att det är ganska osannolikt att 2 fyller år på samma dag av 25 personer. Men det är alltså mer sannolikt att det är mer. Här är lite intressant. Det läggs otroligt mycket pengar på militärutgifter i världen. Och det är alltså så mycket som 1 500 miljarder dollar. Och det är så här belopp som är svårt att tänka sig. Om vi lägger det, skulle lägga det i 1 000 lappar, så skulle vi lägga ihop dem i en enda lång, en enda hög. Staplar dem på varandra. Vad blir, hur hög blir den då? Ja, vanliga 1 000 lappar. Ska svenska pengar. Om vi tänker oss en växlingskurs på $7. $1, 7 kronor. Så blir det ungefär 10 000 miljarder dollar. Kronor. Miljarder kronor. En tusenlapp är ungefär 0,1 millimeter tjock. Vad det jag sa förut om tusenlapp, en miljon kontra en miljard. En miljon i tusenlapp är ungefär 1 decimeter. Och en miljard är 100 meter. Och det innebär att vi får 1 miljard kronor blir ungefär 100 meter. Så hur mycket då 1 000 miljarder kronor? 10 000 miljarder kronor, det är ungefär 100 mil. Och det innebär faktiskt att vi tar och staplar de härifrån ända ner till Göteborg. Så kan vi lägga en rad med 1 000 lappar ihop och bunta. Det är inte sida vid sida utan hoppackade. Det är otroligt av pengar man lägger ner på. Och det här är lite skillnad mot sådana här skulder inom EU, för det är ju ofta pengar som inte finns. Det här är pengar som faktiskt finns och används för det här. Varje år lägger man ut så mycket pengar. Ja, nu kommer den här uppgiften som fanns med i beskrivningen av det här passet, hur högt stiger Vänern. Det här bör man göra när man har jobbat med rymdgeometri. Och eleverna kan beräkna volymer som sagt då, och de bör kunna 10 potenser. Det är en ganska svår uppgift, för det här är lämpligt en gång i 9. Och den kan vara svår för många, man får kanske hjälpa dem på traven. Men det är en ganska fascinerande uppgift. Där har vi Vänern, och så tänker vi oss att hela jordens befolkning,
samtidigt dyker ner i Vänern. Hur mycket stiger Vänerns vattenyta? Och det förutsätter ju att sidokanterna är lodräta så att det inte flyter ut åt sidorna. Det här hinner ni inte sitta och räkna på, men ni kan i alla fall fundera och göra skrivande en gissning vad ni tror. Hur mycket kan ytan stiga? Det är ju badkar som hoppar ner, stiger ganska rejält. Vad skulle hända med Vänerns yta? Halvmeter? Nej, en meter. En meter? Alltså man tror ju gärna att det är ganska mycket. Och det kanske är rydigt att se vad det händer någonstans. Man börjar i alla fall med att göra en gissning och sen börjar man räkna. Och här man, måste man ge lite ledtrådar, för annars kommer eleverna inte gå. Då måste vi veta hur stor Vänerns yta är på jordens befolkning. Nu är den här siffran inaktuell. Jag gjorde den här uppgiften för 10 år sedan ungefär. Då var vi ungefär 6 miljarder. Då var det så väldigt bra, därför att Vänerns area är 6000 kvadratkilometer. Så det här stämmer ju inte riktigt idag, utan vi är över 7 miljarder. Men vi använder de här siffrorna så blir det lättare att räkna. Och den första frågan man ställer sig, får verkligen alla människor rum i Vänern eller på Vänern? Ja, Vänerns area är ju så stor, 6000 kvadratkilometer, som är i grundpotensform så mycket, och det är lika med så många kvadratmeter. Alla människor då är 6 miljarder, det är så här 6 gånger 10 på 1 är 9. Och det betyder att varje människa på Vänern får en kvadratmeter. Man kan alltså tänka sig hela jordens befolkning liggande på flytmadrasser, 2 meter långa och 1,5 meter breda, och alla får plats på Vänern, eller gjorde i alla fall då nu, och 6 miljarder. Nu får den vara lite kortare, den här madrassen. Men så är det i alla fall, vi får rum. Och så dyker vi alla ner, och då får man ju tänka efter hur stor är en människa egentligen. Och alla är inte lika stora som jag, men det gäller. Men vi har ett genomsnitt, och jag räknar med ett genomsnitt på att människor väger 50 kilo gram, ska jag säga, eftersom jag är fysiker. Och eftersom vi nästan flyter på vatten, då är densiteten ungefär 1 kilogram per kubikdecimeter, vilket betyder att en människas volym ungefär är 50 kubikdecimeter, eller 0,05 kubikmeter i genomsnitt. Alla människor då, 6 miljarder gånger 0,05, det blir 0,3 gånger 10 på 9 kubikmeter. Det är alltså lika med den volym vatten som trängs undan. Och sen kommer den här volymberäkningen, och då vet vi att man kan betrakta sig Vänern och den här biten som vattenytan stiger. Det blir en cylinder med Vänerns area som bottenyta. Och sen har vi höjden, det är så mycket vattenytan stiger där. Vänerns area var så stor. Ja, vid volymen är lika med basytans area gånger höjden. Volymen var lika med det där. Lika med Vänerns area gånger höjden. Och räknar man ut H så finner man att det är 0,05 meter eller 5 centimeter. Mer stiger det inte. Man tror gärna att det är flera meter. Jag kan väl rekommendera att man räknar ut hur mycket centimeter blir på en kvadratmeter. Ja. Så var det väldigt, väldigt lätt beräkning på huset. Precis, exakt. Jag hade en kvartviktsregel för många år sedan. Han fick för sig att räkna ut hur många vettextrikar som behövdes för att suga upp. Hur många blev det? Men han gav upp. Ja, det är ju himla roligt. Den kan man ju laborativt med och ta liksom med i... Nu kommer en uppgift som är lika mycket fysik som matematik. Det är en sak som jag alltid tog upp i fysikundervisningen på den tiden jag jobbade i skolan. Det är också något man blir lite häpen över, men du passar lika bra i matematiken. Nej, den är lika bra att köra i fysiken när man pratar om universum och att man ska få grepp på de här stora talen, som att när man pratar om atomen och att det mest är tomrum. Ni vet, när det liknar sig med att atomen, om man skulle ta att svälla en atom så att kärnan blir som en ärta. Då blir atomskalet ute där globen är. Så vi tänker oss globen, och så längst in i centrum så är det en liten ärta. Det är liksom samma fascinationer runt omkring liksom den lilla världen, den stora världen. Och för att få ett begrepp om vad innebär det att Vintergatan har 200 miljarder stjärnor. Nu har vi pratat mycket om miljarder. Rekommendationen är ju inte att man gör de här ett gäng på raken sådär. Då kanske de börjar tröttna lite på alla dessa stora tal. Men om man sprider ut lite grann i de här odröma uppgifterna. Ja, vi tänker oss att vi krymper de här alla stjärnorna som visst lika stora som en ärta.
hur mycket ärtor blir det? Hur stor plats skulle alla dessa ärtor ta? Ta en liten funderare. Hur mycket, vad tror ni att det innebär att stoppa 200 miljarder ärtor på ett och samma ställe? Vad skulle det krävas i storlek på? Räcker det med en låda? Det här rummet, räcker det här? Det är verkligen så att vi inte Har vi någon typ av gissning? Vad tror ni krävs? Räcker det med en flyttkartong? Får vi plats med 200 miljarder per 200 miljarder per. Eller vad tror ni? Ska vi täcka det här rummet? Nej. 200 sådana här rum? Mm. Vi tittar efter någon typ av lite förenklad beräkning. Om vi tänker oss en ärta så har den ungefär en volym på 0,25 kubikcentimeter. Och det är så här, för jag gjorde det för att jag räknade ut den en gång i tiden. Jag fyllde en liten kubikcentimeter, en liten låda med ärtor. För det blir, man kan ju inte ha det kompakt, utan det blir lite luft emellan. Då blir det ungefär 4 ärtor per kubikcentimeter. Det där är från det här talet kommer. Och det här är ju också med fördel som man använder sig av att omvandla saker till en grundtonnäs form. För det blir så fruktansvärt stora tal. Så det är ungefär 2,5 gånger 10 på till minus 7 kubikmeter. 200 miljarder kan vi också göra med grundpotensform. Och vi får då att volymen på alla dessa ärtor är 5 gånger 10 uppe till 4 kubikmeter. Alltså 50 000 kubikmeter. Och då är frågan, det är också ganska stort, lite otympligt. Vad innebär det? Jo, det betyder att vi har en byggnad. Så det är lite grann, kanske det är liksom lite rätt spår. Vi har en byggnad som är 100 meter lång, 100 meter bred och 5 meter hög. Och fyller den med ärtor. Då har vi alla ärtorna i Vintergatan. Och det här är lite... Det är ganska många stjärnor. Och sen kan vi utvidga det till slut och titta på hela universum. Och tänka oss alla stjärnor i hela universum som små ärtor. Och då tänker vi oss att alla galaxer, vi får göra många förenklingar förstås till det här. Vi tänker oss att det finns galaxer och att alla galaxer är lika stora som Vintergatan. Och man beräknar att antalet galaxer ungefär är 100 miljarder. Ingen vet ju, men det finns olika siffror på det här. Men jag har räknat till 100 miljarder i det här exemplet. Och vi tänker oss som sagt att alla galaxer innehåller lika många stjärnor som Vintergatan. Hur mycket ärtor blir det i så fall? Ja, då får man räkna så här. Det här var ju volymen av Vintergatan, 5 gånger 10 på 4 kubikmeter. 100 miljarder, 100 gånger 10 på 9. Då får vi 500 gånger 10 på 13 kubikmeter. Och det här är ju väldigt svårt att referera till någonting om man inte hittar någonting som är just 10 på 13 kvadratmeter. Och då är det så att Europas area är av den storleksordningen, 10 på 13 kvadratmeter. Det här betyder alltså att vi får ett 500 meter tjockt lager med ärtor över hela Europa. Då har man en uppfattning om hur mycket stjärnor som det finns i Vintergatan. I alla fall en uppskattning av det. Och när jag undervisade i fysik och tog det här så avslutade jag alltid med den frågan som är lite fascinerande. Vore det inte ganska osannolikt om det av alla dessa ärtor, alla dessa stjärnor, fanns en enda solen som var en planet med ett intelligent liv? På nu är att det vore ganska osannolikt om det vore så. Men ingen vet ju. Det är det som är fascinerande. Tänk på tal mellan 2 och 10, så ni som inte har gjort det när jag tänker på tal mellan 2 och 10. Och då skriver ni det. Kanske. Kanske inte behöver. Det här är mattelärare vi har med. Ja, okej. Okay. Ja, det kan vara bra ändå. Multiplicera det talet ni valde med 9.
Och då har ni fått ett tvåsiffrigt tal. Då adderar ni siffrorna i talet, i det nya talet. Siffersumma. Ta fram siffersumma. Det svaret ni fick nu, subtraherar ni med 5. Subtrahera. Och ta och räkna ut, utifrån det svaret ni fick fram, vilken plats, vilken bokstav som kommer på den platsen som ni har i alfabetet. A är första bokstaven. Vilken bokstav motsvarar den platsen ni fick fram? Är det en bokstav? Tänk på ett land som börjar på den bokstaven. Tänk på ett djur som börjar på tredje bokstaven i landet som ni har, som ni tänker på. Har du alla ett djur? Det finns inga noshörningar. Hur många kom det till det? Noshörningar i Danmark har du. Det brukar vara det vanliga. Hörrni, det här var det sista vi hade, och som sagt, om ni har skrivit upp min mailadress eller skrivit in på den här iPaden som har gått runt, så kommer ni att få dokumentationen, inklusive den här med Danmark, så ni kan köra den. Och se om det är så tackar vi för det.